Det känns såklart bra. Lite som jag pratade om innan, att det är fint att bli tänkt på. Mm. Liksom. Det handlar lite om också ett ansvar. Att på något sätt ta emot det och stå för att man får det. Och sen ägna sin fortsatta tid åt något tydligen fortsatt vettigt. Om inte ännu vettigare. Så det känns bra.